De här är ju som sagt regerande världsmästare också, så det är... Vi får se hur långt det går idag i Helsingborg för Sondre och Tatjana. Well, when it comes to bopping and natural finger popping, baby, you sure do swing. And when it comes to bopping and a natural finger popping, daddy, you are the king. Baby, you've got me beat up and down, inside out and across. Ooh, yeah. Talking about a dancing and a down home romance, and daddy, you make the scene. Talking about dancing and down home romance, and baby, you are the queen. Man, when push comes to shove, when it comes down to love, you're a horse. But in the middle of the night, when the moon is shining bright, you're the boss. You're the best of everything. You're a peach. You're a plum. And you're a diamond. You're a pearl. You're the best of everything. And daddy, you're my man. And baby, you're my girl. When it comes to knowing which way the wind is blowing, baby. Det får man väl säga att syns att det är världsmästare, tycker jag. Det håller jag helt med om. Det är en jättebra runda. Verkligen. Anpassa musiken väldigt bra, tycker jag också. Ja, och som vi pratade om tidigare så ser det väldigt, väldigt lätt ut. Saker som egentligen är väldigt svåra får de att se väldigt lätta ut. Och det känns avslappnat och spontant. De anpassar mycket av det de gör till musiken. Mm. Norska hejaklacken har kommit igång här för att heja fram Sondre och Tatjana. Ska vi se här. De tar den första platsen. Ja, det gör de. Ganska, med ganska god marginal till och med. Ja, precis. Så nu har de ett väldigt fint utgångsläge inför snabbt.